Tjena, Marcus här. I den här videon så tänkte jag dela med mig av ett ganska omfattande fotouppdrag som jag har gjort. Och det kommer bli flera olika delar i den här serien som handlar om samma uppdrag men om flera olika typer av fotografering så att säga. Inför det här uppdraget som jag blev anlitad till av min slutkund så har vi även haft ett tajt samarbete med en byrå som kommer att producera ett par olika webbplatser och framöver även trycksaker och så vidare för slutkundens räkning då. Så i ett inledande skede så hade jag ett telefonmöte med byrån som sitter i Stockholm och där gick vi igenom fotobriefen då, eller vad man ska kalla det, som de hade satt ihop för det här uppdraget. Och det var en hel del som skulle fotas. Det innefattade porträttbilder i kontorsmiljö. Det skulle vara produktbilder i studio av olika slag. Det skulle vara människor i arbete, lite sådana people pictures. Och så skulle det vara bilder på byggnader på ett par olika locations i ett par olika städer. Så det var en hel del. Så därför tänkte jag dela upp det här uppdraget i ett par olika videos eftersom det är en rad olika typer av fotograferingar. Och idag börjar vi med porträttbilder i kontorsmiljö. Så utifrån briefen då så skulle de här bilderna innehålla mjukt naturligt ljus. Personerna skulle vara klädda lite casual office klädsel sådär. Det skulle vara ganska ren ljus bakgrund, men problemet var att de här stockbilderna som fanns i briefen, de var inte riktigt tagna med samma förutsättningar som fanns på kontoret där vi skulle fota. För där fanns det inte alls några fina stora fönster med massor av ljusinsläpp och naturligt ljus. Så då fick jag en liten utmaning att ljussätta den här kontorsmiljön med blixtljus istället för att försöka ljusa upp miljön och återskapa vad vi kunde se i briefen då. Så vi tar en titt på hur jag ställer upp ljuset för de här porträttbilderna. Där har vi kameran. Vi kör ISO 100, bländare 4 och en 160-del. Ytbalans blixt. Där har vi en AD600 med Lightdome 2. Och så har vi ett märke i golvet här. Och där, två olika varianter tar vi. Och så flyttar vi den blixten mellan de olika varianterna. Så har vi en AD200 här, upp i taket. Lyser upp där. Och så har vi en AD600 här, bakom den där. Lyser upp i taket också. Och här borta har vi en AD200 också. Riktad ditåt. Sådär. Och vi fotar ungefär på 135 mm. Eller lite mer kanske till och med. Tajt utsnitt. Och här är min uppdragsgivare. Hej hej. Där kör vi då på 1, 2, 3. Snyggt. Bra. Och så kan vi prova med att du sätter armarna i kors. Så kors som du gör, men armarna i kors. Jättebra. Där. 1, 2, 3. Snyggt. Det är bara att gå. Så, kan du stå precis bakom den där silverlisten. Där är bra. På 1, 2, 3. Och så kan vi testa att du sätter armarna i kors. Så där igen. Snyggt. Där ska vi se. På 1, 2, 3. Jättebra. Då känner jag mig nöjd. Bra. Och här är några exempel på de färdiga bilderna efter att jag har gjort lite RAW-justeringar. Jag brukar oftast vilja dra vitbalansen något åt det kallare hållet. Kanske 200-300 grader Kelvin kallare än vad jag får när jag vitbalanserar. Och det är bara min personliga smak, så jag gillar inte varmt stick av rött eller gult i färgerna så. Och jag vet inte om det är enbart Canon-kameror, men jag tycker att det brukar vara aningen för mycket gult och rött i hudtonerna om man kollar
direkt från kameran. Så jag brukar dra ner, alltså bara typ 10-15%, och sen så brukar jag även dra på lite mer kontrast, kanske lite vibrance eller lyster tror jag det heter på svenska. Det är väl ungefär de justeringarna jag gör. Och i de här bilderna så drog jag upp exponeringen en aning också, jämfört med vad jag mätte in med ljusmätare, eftersom specifikationen i briefen var just att det skulle vara väldigt ljust, ljusa bilder, ljus bakgrund och så vidare. Så det var det hela för den här gången, och det är ungefär så här jag brukar fota företagsporträtt i kontorsmiljö. Hoppas ni tyckte det var lärorikt och informativt. I så fall så får ni gärna klicka på prenumerera och likea knappen. Så kommer det snart fler avsnitt i den här serien där vi har fotat produktbilder i studio, byggnader, människor i lite andra miljöer också. Och i del 4 så kommer jag även snacka lite om hur det oftast går till när jag får såna här uppdrag. Så ha det så bra så länge, så ses vi i nästa video. Hej då!